David Ringdahl som brukar vara snabbt ut här i Robin på andra. På tredje platsen har vi Tobias Skål. Han kommer gå in när vi ska se om han tar sig förbi Robin. På fjärde platsen har vi just nu i alla fall Oskar Kindom. Han attackerades där av ångerreservanter senare så kommer den på fjärde platsen här efter kurvan. Och så är det jämnt. Nu är David nu och så har vi någon pull-hopping. Då har vi David åter i ledningen. Och så händer det mycket här nu. Då är Oskar uppe på andra. På tredje platsen har vi Oliver, på fjärde har vi Robin. Alltså Tobias som där åt de tog. Och så har man på det för att bli Tobias då naturligtvis. Så det på cykeln nu. Och så har vi då 5